denna film ska ni få följa med familjen Forsvars på ripjakt med sina forstrar. Vi börjar med att släppa Nicka, äldsta dottern Karins hund. Här är ett ganska flackt landskap under fjället och riporna ligger ofta ute i myrarna. Eftersom de har flera hundar med idag så kan de växla och låta hundarna gå korta pass, 20-30 minuter var. Nu verkar det som att Etja står för fågel. Dover har smitit och kommer smygande, men han sekunderar fint, vilket innebär att han också fattar stånd när han ser att en annan hund står. Johan gör sig beredd som skytt ute på vänsterkanten. Anna kopplar upp Dovre. Och går fram och kombinerar avans på Etja. Ja, Johan, vad hände här? Jo, det hände ju på det viset. Hunden stod här då och det som hände det var att riporna gick upp. Jag svingade med och när jag tryckade av då var det en till som flög rakt in i svärmen då. Så det blev två i en smäll här då. Som det inte egentligen ska bli, men i det här fallet så blev det. En liten olyckshändelse, men det gick bra ändå. Ja. Jajamän. Fint hundarbete innan. Jajamän. Superbra. Ja. Etja är en ung hund som är lite orutinerad på apportering. Till slut så hittar hon ripan. Bra, Etja! Bra! Kommer här då! Etja! Bra, tjejen! Bra, här! Här var det! Bra, tjejen! Kom här! Anna och Johan är mycket berömd till sina hundar då de gör rätt. Som först men jag tycker det är bättre att de får komma till dem. Det är superbra. Här ser man ju en ung hund som ska apportera varmt vilt. Och hon går ut på sök, jobbar, hittar den inte. Och så går hon ut igen och får verkligen jobba innan hon hittar den. Och det är så här är det. Det kan se enkelt ut på film. Alla instruktionsfilmer, då bara går hundarna rakt ut och rakt in. Men så är det inte alltid i verkligheten. Men det blev bra. Hon fick jobba på det och fick komma in till mig till slut. Och sen såg jag när hon väl hittade apporten så gick du häråt. Varför gjorde du det? Ja, alltså om jag går ifrån hunden, då vill ju hunden hänga med mig. Går jag emot, det är ett hot. Men ja. Går jag ifrån, då kommer den. Sedan är det Emmas hund Lacka som får apportera den andra ripan. Bra, duktig tjej.
Och så tar hon en lugn stund och berömmer hunden. Dalriporna börjar färga om nu i september. Här är det tydligt att det är suttit fågel. Här revierar Etja fint. Reviering är när hunden vanligtvis söker ett zigzagsmönster framför dig. Fågelhunden går ju på vindvittring från fågeln. Så om man går med vinden måste hunden gå ut stort för att sedan reviera mot föraren. Etja upp i en björkås. Hon står med huvudet mot oss och viftar på svansen. Hon ser inte riktigt övertygad om att hon har spikat fågeln. Det verkar som det var tomt stånd. Etta gör ett svep för att se om fågeln kanske ligger längre fram. Och här är det dovre som känner fågel. Han har inte riktigt spikat var han har dem. Det syns på svansen som viftar och han glider sakta framåt. Emma gör sig klar ifall det ligger längre fram på myren. Här finns inte någon fågel idag. Och i praktisk jakt så är det väl så att det är bättre att en hund står tom några gånger än att den är så slarvig att den kanske missar en fågel. Så var det dags för lunch. Det brukar ju bli lite så beg i premiären första dagen. Då har vi alltid liksom att laga man mat och koka kaffe. Och... Mm. Sen blir det snabbare och snabbare. Det blir snabbare. Här var kocken, ja. Det är pasta carbonara. Mm. Det är smaskigt. Ja. Lättlagad. Mm. Verkligen. Så lite kokkaffe blir bra. Jag har inte med sig kokkaffe. Nej. Nähä. Det är sant. Det är en falk. Lugnet sprider sig bland hundarna. Nu har vinden tilltagit. Och Akka har fattat stånd upp i en liten bergskant. En flock ripor lyfter då vi närmar oss. Lacka kan inte hålla sig utan går efter en bit. Det blir alltid svårare för hundarna att känna exakt var fåglarna ligger när det är så stark vind.
Det blir många kilometer i benen under ripjaktsdagarna. Men nu då? Nu står Etja i en fin björkskog. Emma gör sig beredd. Johan är också med ute på högerflanken och Anna avancerar bakom tiken. Varsågod, jag tar Anna. Ja. Ja. Jag skickar ett till Emma. Söka bort. Jag hittar snabbt ripan. Se så snyggt Johan skickar rätt jag vidare till Anna. Det ligger ytterligare en fågel och Anna skickar ut ett jag ytterligare en gång på bort. Anna sätter sig ner och ger beröm åt Etja efter rapporten. Alltså, han är grym skjut, tre skott, tre fåglar. Nice. Grattis till båda. Riktigt läcker. Ja, snyggt. Ja. Ja, bra. Ja. Det är väl tur, ungdomen. Familjen jagar vidare. Och snart är det en ny fågeltagning av lacka. Nu blåser det kraftigt samtidigt som regnet tilltar. Johan tar vänsterflanken. Anna går upp efter tiken som står ute i videt. När Johan avancerar så går upp en ripa till vänster om honom som han snyggt plockar ner. Nicka får gå nu. Hon markerar kraftigt direkt, så det kanske ligger mer fågel. Ja, det är inte svårt att skjuta bom under ripjakt. Vi tar det igen. Ripan går upp och Anna gör sig beredd, men man ser nu att Anna hamnar lite lågt med skottet. Vi jagar i Oviksfjällen, så här har vi vacker utsikt över Storsjön. Nu har vi kommit fram till slutet av september när fjällen exploderar i fina höstfärger.
Här är det Akka som får gå. Hon reverar fint och så vänder hon upp när hon får något i näsan. Hon fattar stånd mot en liten ås här. Emma kommenderar avans. Men nu var det tomt. Bra, det är det. Men hon var ju långt bort när du... När vi kommer ut i öppnare terräng så tar hundar med sig mer mark. Och här är det vickan som sveper fram mot vinden. Då är det dags för byte igen. 20 minuter i full fart, sedan tar man på värmetecken på hundarna. Här går det lite för snabbt i blåsten för Dovre, så han hinner inte riktigt stanna upp. Anna kallar in Dovre. Och nu väljer man att ta om så hunden kommer in i en bättre vind. Det kan ju ligga någon mer ripa i buskarna här. Och det ligger en till, men hunden kommer inte rätt i vinden då. Vi vandrar upp mot bergskanten. Men de kommer upp
upp där när man såg att hon stelnade till då, eller var det? Nej, hon kom inte till. Jag hann bara se att hon sakta in på dänkturen. Någonstans har det landat ripor som vi stött upp tidigare. Johan kastar av sig ryggsäcken. Det blir en fin dubblé för Johan och ett jag sköter sig exemplariskt. Och som vanligt får ungen en vecka rikligt med beröm av Anna. Kyckling, men de är fin. Men som sagt, de börjar skifta lite. Den andra ripan seglar iväg långt, så det blir Lacka som får rapportera den. Så får det bli lunch i ett gammalt fint vindskydd. Det är verkligen en tavla när man tar det. Det är så häftigt eftersom vi brukar vara uppe på vårvintern. Efter lunchen så släpper vi vickan igen. Några ripor går upp men vickan står stabilt kvar. Johan gör sig beredd. Vickan fattar nytt stånd några hundra meter längre ner mot myren. Anna går in bakom tiken och Johan tar högra sidan. När Anna kommenderar fram vickan så lyfter ripan och båda skjuter samtidigt. Vickan lämnar av ripan hos Johan. Johan och Anna är ett härligt team. De uppskattar jakten och samspelet med hundarna båda två. Nu börjar det bli dags att knalla iväg hemåt igen efter en härlig dag i regnet.